avgörande sätt. Första halvlek gav en mängd bollinnehav, vi varit inne på det. Marcus Rosenberg i samarbete med Christiansen tillbaka. En liten hands tyckte bortalaget. Den tyckte inte Rosenberg som tryckte in 1-0 i den bortre gaven. Kohn applåderade och vi får chansen att se det en gång till. Distinkt bakom Martler. Djupledslöpning, Rosenberg. Vi pratade samarbete, eller Rosenberg pratade samarbete. Touch via Falkenbergs back till Kjartansson som vänder bort försvaret och vinklar in 2-0. Mellan backarna, förbi målvakten, femte målet för Kjartansson. Pakonate, väldigt offensiv. Martler räddar Eikrems närskott. Och Jesper Karlsson var det, kom in med energi. Skapade en del målchanser. När Falken